Lördag idag. Man kan ju välja att spela Syriska eller Häcken eller vad fan ni vill. Nöten idag är alltid en Fishermans och några gymburkar och sol. Jag lägger mitt spel på att jag inom 4 minuter har simmat i kobben där borta till oddset 2,75. Det får bli reket för idag. Nu kör vi I Am No One Technology med Milton. Kom igen! 1, 2, 3! Eyo! I Am No Technology! Eyo! I Am No Technology! And I'm gonna be on top of me! Technology, and I don't be on top of me. I am no technology.